i mitten mot Omedzis. Nu löper de fart in uppe. Och inte bara han utan Baptiste också. Jätteläge för AFC. Oj, spelar in. Spelat. Och det är mål av inhopparen som inte var inne länge. Men hör sin första mål för AFC till 3-2. Haidar! Ytterligare ett superbyte. Ja, det får man säga. Jag skulle säga när han släppte ut en egen boll till hörna precis. Att det där var inget bra inhopp. Men jag tar tillbaka det. Melke Michel har ju fingertoppskänsla. Byter in rätt spelare. Här får han också göra mål. AFC efter två underlägen i matchen. Nu i ledning i den 84:e minuten. Jag skulle nästan vilja säga att löper tog den istället. Baptiste går in framför honom.